det största var väl att det stod att man skulle vara nyutexaminerad. För det är inte så många jobb som söker just den som vill vara. Det är ganska högt tryck på dem. Det är många traineetjänster och där man ska vara ny. Men det här, ja, lät intressant. Och att det skulle vara en koppling med högskolan lät också bra om man kunde få stöd därifrån. Här blir man får en specifik uppgift. Är man trainee då får man chansen att prova på många olika saker. Men det här, just KTP, det är ju en given uppgift man har som man ska fullfölja. Och just det här chansen att det kan bli ett varaktigt jobb, det är också mycket positivt. Ja, allt jag kan om sågverk nu har jag lärt mig. För när jag var på intervju här, det var första gången som jag var på ett sågverk ens. Men så där har jag lärt mig, och hur det funkar lite att jobba på en sån här stor industri med där energiarbetet inte är prioriterat, utan det är ju produktionen som är det huvudsakliga här. Så då kan energiarbetet komma lite i skymundan ibland kanske. Får man lära sig hur man ska, på vilket sätt man ska jobba då. Hon har ju bidragit med att vara projektledare. För att vi har inte haft resurser att köra det helt enkelt. Och naturligtvis med kunskap om energi och sådär, så då får man ju input rent kompetensmässigt, men också resurser att driva projektet. Att en akademin kan komma in som ett bollplank mellan företagen, för akademin lever sitt liv med forskning och så vidare. Och då kan det man i ett sånt här projekt tillföra saker som kanske inte företaget vet alla gånger, för de har full sysselsättning med att ordna sina produkter och så vidare. Projektledaren har ju massa stöd i ryggen, alltså expertkompetens då, som kommer in från högskolan och konsulter och sånt här. Så att egentligen så får du får ju mer än en person kompetensmässigt, och det är ju värt mycket. Jag menar, ett litet företag i Dalarna, vi kan ju aldrig bygga upp den kompetensen här, det finns ju inga möjligheter. Just det jobbet jag har, den tjänsten fanns ju inte innan. Vissa arbetsuppgifter fanns inte ens, utan de har ju kommit till sedan jag började här. Och vissa av dem var utspridda på andra, ja, på andra personer. Nu har det mer sammanfattats till en tjänst. En KTP-projektledare är ju att du får ju, om man inte har liksom resurserna men har idéerna, så kan man ju genomföra dem. Och det är ju en konkurrensfördel. Ju mer man kan genomföra projekt och sådär, om det är utvecklingsprojekt eller marknadsprojekt, spelar ju ingen roll. Jag ser det som en stor fördel.